Uppgift nummer 20 eller 23. Gränsvärdet limes. Vi skriver det. Limes av 8 där med H upphöjt till en tredjedel minus 2. Dividerat med H. När H närmar sig 0 är lika med F prim A. Ska vi svara på frågorna? Vilken är funktionen F och vilken är A-värde? Och F av X. Skulle tänka att den här 2, den här 2an här. Egentligen är det 8 upphöjt till en tredjedel. Så det skulle jag kunna tänka att min funktion är x upphöjt till en tredjedel. Och a skulle vara 8, inte 2. Därför den här är 8 där. A plus h där ju. Och där är plus a där. Egentligen här är det vårt a. B. B nu då. Beräkna f prim a exakt. Så har vi f prim x först. Det är lika med en tredjedel. Det blir med x upphöjt till en tredjedel minus 1. Det vill ge oss en tredjedel x upphöjt till negativ 2 tredjedelar. Eller kan man säga 1 dividerar med 3x upphöjt till 2 tredjedelar. Så om vi har a som är 8, var är min? Så har vi f prim a. Och a är lika med 8, så har vi 1 dividerat med 3 multiplicerat med 8 upphöjt till 2 tredjedelar. Så har vi 1 dividerat med 3 multiplicerat med 8 upphöjt till en tredjedel upphöjt till 2. Det kan vi säga så. Så har vi a genom 3 multiplicerat med tredje roten ur 8 är 2. Det har jag berättat där redan innan här. Och sen upphöjt till 2. Så har jag 3 multiplicerat med 4 är en tolftedel. F prim.